Hi everyone and welcome to Songs utan art. Me, Annika Göran Rodell, and the blog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. Hej mamma! Ja du, nu är vi Får du ha den där under hakan? Ja, så ja. Under hakan, ja. Nu har verkligen soffan flyttat sig. Under hakan? Ja. Ja. Så. Ja, du får hålla hårt där. Vi ska ju prata visioner, har vi ju sagt. Och vi har ju förberett oss lite innan vi gick hit. Och då så pratade vi ju om att vi sitter här på Taggad-festivalen som bland annat arrangeras av Kulturskolan. Och du var faktiskt en av initiativtagarna till Kulturskolan, eller hur? Ja, då måste jag börja med att jag sitter i den gamla plenisalen där Miljöpartiet hade 2 stolar och jag satt på den ena. Och där så... Ja, fortsätt. Ja. Där så. Och på ett möte där så lämnade jag en motion, för jag hade varit med om att vara med i Karlstad på den här en stor satsning för barn. Ja. Och det du hade gjort då, det var att du var med ett år under en Reggio Emilia-satsning som man gjorde i Karlstad. Och Reggio Emilia är ju både en pedagogik men också ett förhållningssätt där man vill utveckla barnens alla uttrycksmöjligheter. Och det handlar ju om att faktiskt som på den här festivalen att man känner att det finns en estetiskt och inbjudande genomtänkt miljö som bara främjar vänskap och kreativitet och lek och relationer och nyfikenhet. Så allt det där hade du ju med dig in då när du satt här i den här plenisalen. Och vad hände då? Ja, det fina var att den där motionen blev genast hela arbetsgruppen, alla partier deltog i detta, för annars så går det inte igenom så fort. Men alla var intresserade och så kom Kulturskolan till. Visst är det häftigt? Ja, jag känner det som jag var en liten början där. En liten kugge i hjulet. Ja. Men det häftiga tycker jag då, liksom, när vi nu sitter här och pratar vision, att vi ska prata vision, är ju att du kom in här tror jag 1989 och redan 1991 så började Kulturskolan i Hällefors. Så det måste ha gått ganska fort det där. Ja, det blev kraft i den arbetsgruppen. Alla ville. Så det är någonting att tänka på. Det behöver vara en gemensam satsning som alla vill. Och sen tror jag att du kom in med en hel del passion och glädje. Ja, något hände i alla fall så att allt kom igång. Något hände. Och nu sitter vi här och det är framtidstittande. Och då tänker jag också att det kan vara bra att titta på att det som är nu då, nu sitter vi här 2023 och vi har ju levt i en tid med både finanskris, det har varit terrorkris, det har varit, jag skrev upp de här, klimatkris, flyktingkris, pandemi, vi har elkris, det är mycket kris. Ja, det är mycket att bli rädd och förskräckt för hur ska det gå. Ja, man kan bli rädd och förskräckt och man behöver ju ändå göra någonting fast det är så där om man blir rädd och förskräckt. Och kanske just då att vi behöver stärka oss och finna möjlighet till lugn och hjälpa varandra. Och så pratade du i morse när vi pratade så sa du att vi behöver bli lite modiga. Ja. Och hur jobbar du för att bli modig då? Ja, det är genom att tänka och försätta mig i en känsla av mod. Och sen har jag ju glädjen över att inte bo ensam, utan jag kan få samtala med dig och Bengt. Alla har det inte så bra, men jag uppskattar det så.
Så det handlar om att man inte är ensam kanske, men någonting annat som du gör. Du går upp och gör något varje morgon. Vad gör du då? Ja, jag gör mina qigongrörelser. Och det är väldigt viktigt. Och varje dag, man får inte hoppa över det, för det håller kroppen igång. Är man 104, då gäller det faktiskt att leva genom att hålla livet igång. Så du håller livet igång, det är Ja. mod. Och sen så pratar du också om det där att man vill inte vara, eller man ska inte vara ensam. Men då tänker jag på en sak till då, att du är 104, så de flesta av dina kompisar, de är faktiskt, finns ju inte med. Hur Nej. gör man då liksom? Ja, det finns alltid tillfällen där man kan hitta en ny vän och vara öppen för livet. Även i min ålder så kan man vara det. Att hitta en vän, men hur gör man då? Hur gjorde du? Vi hittade på, jag hade min goda vän Kiki, vi kom på det att vi skulle bli fler. Och så en vän bjuder in en vän för att vi skulle bli en grupp att först upptäcka Hällefors och gå vidare. Och vi blev upplevelsegruppen. Upplevelsegruppen, ja. Ja, och vi har verkligen, jag tror vi håller på mer än 15 år med detta. Jag tror det är några som sitter här inne som är med i den här upplevelsegruppen. Ja, visst har vi upplevt genom åren. Och gick ni hem till varandra då, eller vad gjorde Det ni? gjorde vi också. Första gången då minns jag att vi hämtade broschyrer och gick igenom alla skulpturer vi har i parkerna och lärde oss namnen och vem som är vem. Det var en början, och så det gällde att lära förstå Hällefors och se vad Hällefors är för någonting. Och var vi än kunde ha någonting att berätta om sitt hus och sin plats att gå. Så att det hela tiden blir det spännande att träffa. Så det kan man göra, man kan ta en kompis och så ber man kompisen hitta en annan kompis och så hittar de några andra kompisar och så är man plötsligt en upplevelsegrupp. Ja, det fungerar. Det har varit väldigt fint för oss. Och så, för det handlar ju om att alltid skaffa nya kompisar och då när man är 104 så får de ju vara lite yngre än en själv då, förstås. Ja, det handlar ju inte bara om det är inte åldern det hänger på, utan det hänger på intressen och lust för livet. Men du, när vi förberedde det lite så sa du att men man kanske också skulle skapa någonting, att man skulle göra en påhälsargrupp, sa du. Ja, jag har tänkt på, jag vet inte, du hade någon procent på hur många som är ensamma i Sverige. Nej, men 2,6 miljoner svenskar är över 60 och 1/3 av dem lever ensamma. Ja, när man bara hör den tanken så blir man ju förskräckt och tänker, vad gör man för att få att dessa ensamma inte ska känna sig så? Många har förmågan att ta sig ut, men en annan vill inte och vågar inte och kanske inte har kraft. Men jag tänker så här att det skulle överallt kunna finnas, och man kan gärna vara två vänner som tar sig an de här ensamma och går upp och gör det trevligt och kommer med någon överraskning, för det där, en överraskning behöver vi allihop. Så en påhälsargrupp, Ja. skulle man ha någon slags påhälsargrupp central då, eller? Ja, man får anmäla sig, kan jag tänka mig. Att det finns en central där man säger, nu har jag lust att hjälpa till ett tag. Nu vill jag göra något annat än att titta på Netflix. Ja. Ja. Det låter som att det är viktigt med mötesplatser då, kanske. Det är viktigt att det finns någon central som tar emot intressen och får det till. Jag tänker, nu har inte du varit med på den här festivalen, men jag har varit här både lite fredag och lördag och det har varit en mötesplats för många olika generationer. Och det tänker jag är en viktig sak, att vi ses över generationsgränserna.
Ja, det låter väldigt framtidstro i det här, tycker jag. Och någonting annat vi också pratade om, det är ju det att vi lever ju oftast i bubblor. Alltså vi är inne i en liten bubbla där alla i samma bubbla tycker lite samma, gör lite samma och ses liksom. Och så ses man inte mellan de där bubblorna. Nej, man kunde gå ihop, och unga och gamla och barn, och att man hittar den här träffarna. För det är väl verkligen något av det viktigaste, att vi känner att vi hör till, att vi kan vara tillsammans, att vi kan skapa saker tillsammans och att vi verkligen hittar nya vägar i den här tiden som kan kännas ganska svår för många av oss. Ja, jag önskar verkligen Hällefors all välgång i det här och framgång. Är man 104 så kanske jag inte får vara med 20 år till. Men Ja, men då stannar vi där då. ja, det gör vi.